Ja, då är vi i Korvejauri, jag och Rolf Mäkitalo. Ja, det är helt fantastiskt att kunna nyttja en stuga mitt inne i vår fantastiska fjällvärld. Och i stugan finns gasolspis för matlagning och en kamin för att hålla värmen. Och båt har vi också, och givetvis en bastu, som är ett måste för oss tornedalingar. Och stugan den tillhör Kiruna flygklubb, där jag varit medlem sedan början 1980-talet. Korvejaure ligger några mil söder om det kända Rostujaure och cirka 8 mil norr om Kiruna. Och det fantastiska med Korve är att man får vara helt ensam här. Det är mycket sällan man stöter på någon annan människa. Och en sandstrand är perfekt för att komma in med en skidflygplan. Och vädret är oförskämt bra. Ja, det är väldigt varmt för att vara fjällen. Och där borta ser man Tjoktustopp som är 1119 meter högt. Att kunna flyga själv och ha ett sjöflygplan är någonting fantastiskt. Det ger en enorm frihet. Som nu 1,5 timme efter att vi lämnat Övertorneå sitter vi i fjällvärlden. Och jag tog flygcertifikatet i Piteå för 34 år sedan. Och det har jag aldrig behövt ångra. Och här i Korvejauri har jag varit så gott som varje sommar och ibland flera gånger. Och de här vyerna är västerut med det snöklädda berget som ligger på norska sidan. Ja, till och med fisken tycker det är fantastiskt att simma runt längs stranden i det vackra vädret. Och stugan ligger på en sandudde mellan övre och nedre Korvejaurisjöarna. Och Rolf håller på att pumpa flottörerna och göra planet flygfärdigt. Då taxar vi ut i medvind för att längre bort vända nosen mot vinden. För man startar och landar alltid i motvind. Och när man har tillräckligt lång startsträcka med säkerhetsmarginal drar man på.
Och om man ska landa på okända sjöar gäller det att flyga runt sjön för att räka eventuella stenar och var man kan gå in i land. När man väl har landat ser man inte stenarna i sjön som ligger under vattenytan, men uppifrån luften ser man stenarna genom vattnet. Innan man landat måste man även räka en tänkt startsträcka, så man inte kör på någon sten i starten. Och när man landar flyger man med hög nos och då bakändan på flottören tar i vattnet drar man av gasen. Det förfarandet kallas för blekelandning, och bleke betyder att det är alldeles vindstilla på sjön utan en krusning på vattnet. Och när man närmar sig stranden måste man slå av motorn i rätt tid, för man har inga bromsar om man kommer in med för hög fart. Och här ska vi se om bäcken är på gott humör, eller rättare sagt om fisken är det. Det är en liten bäck, men den brukar ge bra med stor harr. Men nu kan det vara för varmt vatten för att harren ska trivas i bäcken. Jag har nog aldrig upplevt denna värme i fjällen. För denna sommar har verkligen gett kanonväder vecka efter vecka, bortsett från midsommaren och veckan efter. Det är inte många myggor i farten, de har nog storknat i värmen. För fjällmyggorna är inte vana vid höga temperaturer. Ja, ett par harrar har jag fått. Och man ser harrar som simmar i bäcken, men det är för slöja för att hugga. Det är inte bara vi som blir slöja i värmen. Ja, man får då och då en harr i alla fall. Och hittills har det varit ganska bra storlek på fisken. Och här har vi en harr som är på väg uppför i bäcken. Rör man på sig nära bäcken då sticker fisken direkt.
Och eftersom det är klart vatten ser man fisken, men då ser även fisken oss då man närmar sig bäcken. Så man får smyga sig fram för att inte skrämma iväg fisken. Och här i bäcken finns ett litet djupt sele. Och här brukar det alltid finnas fisk. Men här brukar flugfisket göra sig bättre än spinnaren. Ibland är det flera fiskar som simmar efter spinnaren, men det är inte på hygget. Det är lite svårt fiskat med kastspö i bäcken, med björkriset och buskarna runt omkring. Så spinnaren sitter fast då och då i buskaset. Ja, Rolf han har halva påse med fisk och han har stått vid sjön och fiskat.
Ja, nu är det bara att göra upp en eld för att grilla fisken. Och det gör vi på kullen intill. Ja, det går nog knappast att få färskare fisk än det här vi har på halstret. Det är nästan midnatt, men fortfarande otroligt varmt. Ja, det är nästan tropisk temperatur. Har Herren fått fel på kartan eller termostaten? Ja, det kan man undra över. Ja, nu börjar nästan fisken vara färdighalstrad och man känner hur det börjar vattnas i munnen. Färskhalstrad harr in till bäcken i fjällmiljö låter sig smakas och det enda jag sätter i fisken är salt. Och efter fiskmiddagen blir det kaffe i sotpannan, som även det är något utöver det ordinarie. Och kaffet tar vi med en kanelbulle för att toppa upplevelsen. Käyttää pian pannulla iässä. Se sopii. Vähän vain nyppäriä. Och nu är det dags att plocka ihop grejerna och flyga tillbaks till stugan för att sätta igång bastun för en nattbastu. Och här uppe har man fortfarande midnattssol i slutet av juli. Ja, då lämnar vi bäcken och taxar ut på sjön för att flyga till stugan. Ja, då var vi tillbaks i Korvejaure och man har massor med sjöar att landa på i området. Nu har vi det som kallas för bleke och det är det svåraste att landa i då man inte ser vattenytan från luften. Man har ingen aning om man är 2 eller 10 meter från vattnet. Och även här är det perfekta förhållanden att komma in i land på en sandstrand.
Och resten utav fisken saltade vi och satte in i jordkällaren in till stugan, som jag och Ulf Filip byggde en gång i tiden, då den gamla källaren var rutten med massor av råttor. Och bastun är igång, så efter en halvtimme får vi kliva in i en het bastu för att tvätta av sig svetten. Och nästa morgon taxar vi ut igen för att besöka en annan bäck i området. Och efter några minuter sätter vi ner tofflorna i sjön in till en lite större bäck. Och här var det grönt, så vi får sno kärran och gå in med baken före. Vinden trycker oss in mot land och nu ser det bra ut. Stenig strand och man inte kan komma in på någon annan plats går man alltid in med baken före för att inte skada flottörerna. Och då går vi några 100 meter bort till bäcken för att testa fiskelyckan. Haukikossa. Ja, Rolf fick en stor gädda på kroken som släppte efter ett tag. Ja, det kommer upp en del gäddor från Lainioälven hit upp till Korvejocken och vidare till Korvejauresjön. Ja, det är väldigt klart vatten i bäckarna, som dessutom är drickbart. Ja. Och i den här bäcken går det lättare att fiska med kastspö då den är bred och det är inte så snårigt runt bäcken. Ja, i sommar har fisket varit betydligt sämre än det brukar vara, troligen beroende på värmen. När vattnet blir varmt går fisken längre ut på djupet. Ja, ett par harrar har han fått. Och jag väntar tills att han får en till, så då går jag upp och gör eld för att halstra dem. Ja, nu har Rolf fått en till harr på kroken, så nu blir det snart dags att göra upp elden. Ja. Se hyvin kiinni.
mikä kävi, se oli iso. Onkin iso. Ja nu har han faktiskt en till harr och den här gången är det en storen. Ja, ser man på Rolfs sexiga ställning skulle man nog tro att det är en fisk på flera kilo. Ja. Den var stor. Ja, den här var riktigt stor. Så nu börjar fiskekompisen se lite mallig ut. Sådär. Ja. Ska vi äta upp den? 0,7 kilo. Nu här. Och med handen. Ja, den här väger 0,7 kilo och är den största fisken vi fått upp den här gången. Och nu har vinden ökat en hel del. Men det blir perfekt att starta härifrån då vi har vinden emot oss rakt över sjön. Och snart är lunchen färdig som blir riktigt färsk harr. Och harren är otroligt god då man grillar den direkt efter att man landat den. Och så är det bara att packa grejerna, för nu ska vi flyga hem igen. För att lämna vår fantastiska fjällvärld för den här gången. Och vi följer Korvejokk österut för att ta en titt över Tavvaätno. Och där framme ser man toppen på Tjocksjo med Päkkejauresjön i förgrunden. Här har vi då sjön Rovajauret och Tavvaätnobäcken i det som kallas för Sandåslandet. Och det är de här sandåsarna som gett namnet Sandåslandet. Det är här fiskarna brukar sätta upp sina tält. Men det här är kvoterade vatten så man måste söka tillstånd från Länsstyrelsen för att få fiska här. Och man kan få tillstånd att fiska i 3 dygn. Där framme någonstans rinner Korvejokk och Tavvaätno ner i Lainioälven.
Och framför oss till höger ser man Kousujaure. Småfisken har härjar. Ja, och nu hoppar vi fram till september. Rättare bestämt den 1 september. De är smarta de rackarna. Ja, det var inte snällt gjort. En dunk tesprit. Jo. Men de säger ju att det är för jävligt i början, men man vänjer sig. Är det så? Jo. Och jag är här med den här mannen som är mågen Gunnar Westrin. De ser vad dumma knäppa fötter är, vet du. Jo. För att vara september är det riktigt varmt fortfarande. Efter detta års rekordsommar. Vi gör en liten brasa på kvällen här. Jo. Det är mysigt med en liten brasa. Nej då, vi har inte landat in i buskaget. Vi har landat på sjön Ratek som ligger mellan Kiruna och Nikkaluotka och söder om Kalix älvsystemet. Ja, nu verkar han komma hit med spritlådan. Ja, vilken tur, det var bara vedlådan. Det är fyllt med hoppande och vakande fisk i stor Ratek. Och det är berget i bakgrunden som kan bli en gruva om alla tillståndsansökningar går igenom. Det är fyllt med hoppande fisk i sjön. Omedvetna att om det skulle bli en gruva här så skulle de måste flytta från sjön. För att hela sjön skulle förvandlas till ett gruvområde. Ja, man skulle nog kunna säga att vi är här på själavård. Vi är som lästadianerna förr i tiden när de for i byarnas tältmöten för själavård. Ja, vi är helt ensamma här, lika som jag och Rolf var helt ensam i Korvejaure. Det är endast några myggor som surrar ibland. Det blir ganska fint när man fotar den i. Jo. Men helvete, va? Dra ut tallriken. Guldvaskar. Jag tänkte på att sätta på en kondom, men det kanske man inte törs säga. Jo. Men där är kallt så det kan bara sätta sig. Ska vi elda den där eller ska vi elda den där? Ja, den blir. För mig så skit det som det. Jo. Jag har ju tvättat dem i diskmaskin, men jag brukar. Det ska vara sot. Hopp, hopp. Så, ska vi köra på gångstornköket eller vill du ha den där? Ja, det är vilket som. Men har du en tångdom i sättet dit? Jo. Ja, allt här. Jaha. Och nu ska vi koka en värmande kopp te innan vi kryper in i tältet. Inte för att det är kallt, men man blir lite sugen på något på kvällen i fjällen. Ja. Titta här till exempel. Ja, just. Ja, just det. Det var gott. Hade du någon klocka med dig? Klocka? Ja. Nej, jag har inte haft klocka på 10 år. Ja, men,
Har du telefonen med dig där? Jo. Där kan vi se då. Ska vi kolla tiden? Ja. Kvar den här, får se om den är kvar om vi kommer hit någon annan gång. Jo. Men det var ju inte vi som gjorde den här. Ja, det är jättemysigt att sitta vid lägerelden helt ensamma utan några störande ljud. Gunnar säger att han hör vattnet brusa i bäcken några 100 meter bort. Däremot hör inte jag något med mina nötta öron. Nej. Och där i bakgrunden ser man Kebnemassivet sticka upp i horisonten. Och morgon igen och lika vackert väder. Och det var inte alls kallt i tältet. Och frukost i det fria ute i naturen smakar speciellt bra. Och efter frukosten vandrar vi till bortre änden av Lillratek för att kolla bäcken som rinner norrut och ner i Kalix älv vattensystemet. Och bäckarna verkar vara tomma på fisk. Och det brukar de vara så här sent på året. Och under den här tiden på året finns det inga insekter kvar i bäcken. Och då kommer inte heller fisken till bäcken. Och när jag går längs bäcken skrämmer jag upp en flock med ripor som kacklar och flyger en bit för att landa på andra sidan bäcken en bit uppströms. Ja, det är enorma vidder där man ser Kebnekaisemassivet i bakgrunden. Ja, nu kan man verkligen kalla sig för mannen från vidderna, hör, ser och luktar illa. För jag är både bullerskadad och har problem med ögonen. Ja, det här kan man väl kalla för själavård. Ja, till och med harmonisk själavård. Och det blev en lång tid på vandringen till bäcken, så nu har man hunnit bli rejält hungrig. Falukorv med potatis ute i naturen. Ja, det smakar minst lika bra som en värsting pangstek på någon bra restaurang. De lätta kan vi ta först.
Och efter en natt i Ratek packade vi grejerna för att flyga hemåt igen. Och detta var årets sista flygning i fjällen. Ja, det blir en hel del grejer i alla fall. Tält, sovsäckar, liggunderlag, reservkläder och mat med kokkärl. Och hemma blir det snart dags att ta fram älgbössan. För nu är älgjakten i antågande.